Det där kommer att höras jättemycket när du tuggar. Det är därför jag tuggar sönder det nu så att jag ska kunna svälja ner det. Hade du lite, lite lunginflammation nyss eller? Fem veckor lunginflammation, två antibiotikakurer. Vilken rasande bra start på sin, Precis, sin, sin var på. valkampanj. Men jag tänkte att det är bättre att ha den i februari än att ha den i maj. Mm. <laughs> Okej, okay, vi är igång här nu och som vanligt så gäller det att ni som följer det här, eh, ni har åtminstone en uppgift och det är att se till att, att ljudet funkar och att tekniken funkar. Så att hojta direkt i, i, i chatten på sändningen om det är någonting som ni tycker inte funkar. Så ska jag då säga eh, varmt välkomna till, vi kan väl kalla det för en slags en slags idag, en lunchspecial den här lördagen på temat eh, upphovsrättsdirektivet och framförallt artikel 11 och 13 som det pratas mycket om. Under den kommande månaden så kommer En sak idag och ha ganska mycket fokus på det här. Så att se till att du följer En sak ensakidag-sidan, följer podden och så vidare och hänger på det här nu. För att min uppfattning är att det här är viktigt på riktigt. Och vi kommer komma närmare in på det sen, varför och hur och sådär. har säkert också sett att jag har varit med och deltagit aktivt i debatten. Bland annat i en debattartikel tillsammans med Mattias Bjernemalm som ni snart ska få träffa. Det betyder att jag kan inte någonstans påstå att jag är neutral i den här frågan. Jag tycker att artikel 11 och 13 är skit. Jag tycker att det här upphovsdirektivet inte är en, en speciellt bra idé. Men idag så kommer jag lite grann ta på mig den, den, så gott det nu går, ta på mig den neutrala hatten. Och vara den som försöker ställa de frågor som vi alla sitter och funderar på. Jag kommer att försöka vara så mycket novis jag kan på det här området och så ofärgade som möjligt. Och därmed så, så får ju Mattias då möjlighet att ta i lite grann på sin kant istället. Okej, okay. funkar det för er? Jag hoppas det. Då gör vi så här, Mattias Bjarnemalm, vem är du och varför sitter du här idag? Ja, mitt namn är ju Mattias Bjarnemalm och jag sitter här idag för att Jocke bjöd in mig. Men mer specifikt så har jag jobbat i Europaparlamentet med bland annat upphovsrättsfrågor sedan 2011. Och sen 2014 så jobbar jag som sakkunnig i digitala frågor för den gröna gruppen. Och det här har varit en av de frågorna vi har fokuserat extra mycket på. Främst för att vi har en tysk piratpartist i gruppen som heter Julia Reda som då varit den i parlamentet som i princip samlat motståndet mot mycket av de dåliga delarna i det här direktivet. Ska man väl säga. Och det finns ju en naturlighet i att Piratpartiet driver de här frågorna. Men hur, hur ser det ut i de andra partierna i den gröna gruppen? Är, är ni överens där eller? Eh, gröna gruppen är en av de grupperna som är mer överens än de flesta andra grupperna. Nästan alla grupper är splittrade i det här. Eh, det finns vissa splittringar beroende på länder och sådär. Men i gröna gruppen så är det väl fem som inte delar majoritetens sida. Sen så är det liksom 50 som står upp på vår linje. Mm. Eh, och det är väl förhållandevis bra fördelning jämfört med de andra grupperna. Mm. Och vi måste ju nämna naturligtvis att du är, eh, du är kandidat nu till EU-parlamentet. Och eh, eh, vi kommer naturligtvis att behöva beröra det lite grann under den här sändningens gång. Men ur mitt perspektiv så är du ju här för att du är expert på de här frågorna. Och att du jag brukar säga att du har suttit där nere i 10 men du rättar mig och så att det är åtta. för. Åtta ja. år sedan jag började jobba där i alla fall. Men eh, sen var jag där till och från två år före dess. Mm. Eh, men ja, det här direktivet kommer om allting går fel, var klart före valet. Så att valet är viktigt. Men den här frågan är viktig före valet. Det här kommer mm. nog att avgöras i slutet av mars eller början av april. Och det är ju jätteskönt för det betyder att vi lite grann kan hålla partipolitiken borta ifrån just den här frågan. Man kan engagera sig i den här, eh, den här frågan om man gillar internet oavsett vilket parti man tillhör egentligen. Ja, framförallt i Sverige där det finns en hyfsat bred uppslutning med Europaparlamentarikerna mm. eh, om att rösta rätt. Även om de inte gjort så mycket med frågan under de här senaste åren. Ah, det ska med, de ju inte ha skuld Med två undantag. Men eh, de flesta av de svenska parlamentarikerna har inte gjort någonting utöver röstat rätt vid de flesta tillfällena, mm. utom då sossarna och fi som röstade fel vid ett av tillfällena. Mm. Om, om man nu ska prata om rätt och fel. Ja, men... yeah, yeah. och vi kommer komma in, jag ska säga också, vi kommer göra samma den här sändningen att, även om vi har varit lite pratiga i inledningen nu, så kommer vi försöka vara så kortfattade och konkreta och koncisa i början på den här sändningen. För att sen bli lite, lite längre och lite djupare ju längre tiden går. Så att beroende på vilket attention du har så kan du hänga med olika långt här. Men det kan också vara så här att du inte alls gillar det här formatet. Att du inte vill titta på video och lyssna på två gubbar som sitter och pratar med varandra. Utan att du hellre vill läsa. Var hittar vi information om det här direktivet? Ja, jag skriver ju regelbundet om det på min blogg mab.nu. Eh, och nästan alltid så länkar jag till vår Europaparlamentariker Julia Reda som eh, skriver betydligt mer regelbundet än jag gör om det. Hon har ett helt team som ser till att hålla uppdaterad information. Eh, så juliareda.eu funkar också. Jag skulle tipsa om att följa henne på Twitter där hon ständigt skickar ut länkar till artiklar om det. Eh, där heter hon Senfikon. Och man kan även följa mig på Twitter. Jag kommer också regelbundet att uppdatera kring det där. Så det är väl bra ställen beroende på uh, hur, hur långt attention span man har. Uh, givetvis så finns vi också på Facebook. Man kan kolla på oss där. Uh, och det finns andra som skriver om det. Skriver de någonting bra så kommer vi länka ut det. Så att, håll koll på mig Julia så har man liksom en, en basingång till all annan information som kommer. Då har man koll på den sidan av myntet i alla fall. Sen har, vi, sen har vi bland annat Emanuel Karlsten som, som håller till i i det, det journalistiska gränslandet lite grann så här, han, han har väl inte varit helt obefläckad av synpunkter på direktivet. Eh, men han har en journalistisk ansats i sitt arbete. Så på Emanuelkarlsten.se så kan man hitta hans sammanställningar av det här. Man kan naturligtvis också gå till, till Breakit och Day Digital som också har lite samlingssidor om det här. Men om man är nyfiken på vad motståndarsidan, motståndarsidan säger, alltså de som är för det här direktivet. Var hittar vi dem någonstans? De skriver debattartiklar. Jag tror att Stim fick in någon som jag svarade på. Bildupphovsrätt har fått in någon. Och ja, på Twitter och liknande så kommer de ju ge sig in i kommentarerna överallt om man bara söker upp upphovsrättsdirektivet eller liknande. Så att de, de finns där. Jag tror inte de har skapat en, en, en portalsida någonstans eftersom det är upphovsrättsindustrin är generellt emot, men de är inte helt överens om vad de är emot. De har lite olika synpunkter på det. Så att det, det Den sidan är nog inte helt enad om man säger så. Um. Jag ska bara förklara varför jag log här mitt i alltihop också. Manuel Karlsten dök upp i, i kommentarstråden med ett harkel. Mm. <laughs> på tal om Manuel Karlsten, han har gjort en fantastisk mm. sak också. Han har kickat igång en kickstarter man kickar igång en kickstarter. Va? Han har startat en kickstarter. Eh, alltså en crowdfinansiering för att göra eh, journalistik runt eh, EU-direktivet och framförallt i anslutning till, till röstningsprocessen där nere, när, när vi vet när den blir av. Eh, så att han kommer åka ner dit. Jag tror han är uppe i tre dagar nu. Han kommer ha videoreporter med sig. Allt materialet han skapar där nere, eller som de skapar, kommer att vara licensierat under en Creative Commons-licens så att vi allihopa kan använda och nyttja det och så vidare. Och det är ett fantastiskt initiativ. Jag tror att han är uppe i närmare 100 000 nu då. 90 000 var det sista jag tittade i alla fall och det är otroligt bra. Känner vi oss färdiga med försnacket? Visst. Ja, bra, då går vi rakt på sak nu. Det här direktivet, copyright-direktivet eller på svenska upphovsrättsdirektivet, vad, vad handlar det om? Eh, det fulla namnet, eller nästan det hela namnet är ju eh, Direktiv för upphovsrätt på den inre digitala marknaden. Uh, Just det, sen, för det har funnits ett copyright-direktiv innan också. Uh, det gamla direktivet som vi, vi på fackspråk kallar Infosoc-direktivet är fullt namn, kan inte det svenska, men på engelska är, så är det Harmonization of certain aspects of copyright in the information society directive. Uh, vi gillar långa namn i EU och sen så hittar man längs resan, resans gång på olika förkortningar. Men upphovsrättsdirektivet är vad vi normalt kallar det nu. Och då är det det nya upphovsrättsdirektivet och inte det gamla som då är från 2001 när det klubbades. Eh, det, det, går in på ett, det, det dyker ner på ett par olika punkter inom upphovsrätten. Eh, och ganska mycket kring upphovsrätt snarare än i upphovsrätten, så inte i själva lagstiftningen. Ja, just det. Så det är ett nytt undantag för text and data mining som är mestadels bra. Det är ett undantag som gör att eh, online-lärplattformar kan sända över gränserna, vilket varit lite oklart tidigare. Det, det skapar en rättighet för kulturarvsinstitutioner att digitalisera sitt material. Alla de här bra bitarna. Det finns en, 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 en positiv triangel av transparens och rättigheter för artister gentemot sina mellanhänder. Så att om en artist fått ett dåligt avtal med ett skivbolag och det visar sig att det är oskäligt så kan man förhandla om det. Och för att det ska vara möjligt så finns det då även en transparensklausul som gör att de har rätt att se hur deras upphovsrätt behandlas. Och det finns eh, även en, en, en förlikningsprocess där de kan gå in och kräva att en utomstående tittar på avtalet. Eh, bra bitar. Mm. Och sen så finns det då de två riktigt problematiska bitarna. Eh, artikel 11 som är en ny närstående rättighet för tidningsförlag. Som gör att det journalister skriver hos dem, utöver att journalisterna har sin upphovsrätt, så får alltså förlaget en rätt till artikeln som sådan. Eh, och vilket gör att man inte kan återpublicera den. Inte bara tidningar, medieföretag mm. eller? Eh, förlag, det är förlag. tidningsförlag och sen så finns det då en definition av vad som utgör tidningsförlag. Okay. Men det är, eh, så det är inte alla texter utan det är specifikt för tidningsförlagen. Och, och sen så är det artikel 13 som är en skyldighet för plattformar att antingen licensiera allt upphovsrättsskyddat material som läggs upp. Allt upphovsrättsskyddat material som läggs upp. Eller eh, ha filter som plockar bort upphovsrättsskyddat material innan det läggs upp av användarna. Så det är alltså ett sätt att, att filtrera bort upphovsrättsintrång på nätet. Och skyldigheten läggs på plattformarna snarare än på slutanvändarna. Great. Ska vi börja med artikel 11? Mm. Den så kallade länkskatten? Precis. Eh, namnet fick den när så här, de här lagtexterna ändras lite grann under resans gång. Eh, I liksom förhandlingar mellan kommissionens ursprungsförslag, eh, parlamentets första version och rådets första version. Eller olika versioner på bägge ställena. Eh, under lång tid så såg det ut som så att om man länkade till en tidningsartikel så skulle man vara tvungen att betala. Eller så här, om man länkade till en tidningsartikel så skulle man tvungen ha en licens från förlaget. Mm. Och den licensen skulle då kosta pengar och därför pratar vi med länkskatt. I, och det här var den föredragande i parlamentets linje i princip hela vägen. I slutändan så blev det också att om man bara länkar och länken enbart innehåller själva länken och kort utdrag. Mm. Som vi inte vet hur långt. Eh, som inte vet, men förmodligen kortare än de utdrag vi ser idag. Och absolut inte med den lilla bildsnutten och sådär. Utan I princip kan man säga att för att vara på den säkra sidan så går vi tillbaka till blålänkar och alltså hoppar 20 år bakåt i internettiden. Eh, om man gör det så är man safe. Om man däremot vill ha en, en snygg länk så som det ser ut på Twitter eller Facebook idag så kommer Twitter och Facebook vara tvungna att betala en licensavgift till förlagen. Eh, så det är alltså ett sätt att låta ett, en industri beskatta en annan och därför kom då begreppet länkskatt in. Mm. Och I korthet kan man säga att det, är som, det är som Facebook och Google plockar, när de plockar in den här informationen runt länken, det brukar man prata om som Open Graph taggar. Och, mm. och det, kan man inte styra det på avsändarsidan, hur det ska se ut på, på mottagarsidan? Jo, såklart. Alltså... Hade förlagen inte velat att... Google Google News ser ju det det egentligen handlar om. Mm. Hade, och sen så har alla andra blivit drabbade. Liksom kring men Hade förlagen inte velat att Google News skulle ha den här informationen och så vidare så hade de kunnat stoppa, eh, stoppa Google News från att plocka in det. det. Det går att lösa. Men det de vill är ju att Google News ska göra exakt som idag, men betala dem pengar. Mm. Eh. De, de, det är inte ett sätt att försöka stoppa Google News affärsmodell. Det är ett sätt att försöka tjäna pengar på Google News genom lagstiftning. En, en sån som jag, nu får du ta på dig den andra hatten här då lite grann För en sån som jag brukar ju tycka att när det finns mekanismer för att styra hur ditt innehåll ska presenteras. allt ifrån robots.txt som gör att du inte kan indexera sajten överhuvudtaget till den kontrollen som avsändarsidan har över, över OG-taggarna. Då, då tycker jag ju att då har man ju en rimlig maktbalans i relationen mellan den som skickar ut någonting och den som väljer att, att publicera eller återge det. Men, men det tycker alltså inte då eh, upphovsrättssidan. Så tidningsförlagen tycker inte att den balansen är tillfylld. Så här, tidningsförlagen vill ha trafiken som Google News ger dem. Då måste de låta Google News få informationen. De vill även ha pengar från Google. De vill alla, ha alla vill ha pengar. Mm. Ja, men eh, om och, och man så på något sätt ska rättfärdiga, eller det tänker inte jag, förklara tidningsförlagens agerande. Innan Google så sålde tidningarna mycket mer annonser. Mm. För det var det bästa sättet att hitta sina kunder för annonsörer. Tack vare Google och alla andra nätplattformar så finns det mycket bättre sätt, att, bättre, mer riktade sätt att nå precis de kunder man vill ha. Och det gör att annonsintäkterna har flyttat från tidningsförlag till olika nätplattformar. Google är den absolut största i det här sammanhanget. Och det är inte för att Google använder tidningarnas innehåll utan det är för att Googles hela affärsmodell är att ta all data de kan cruncha den och sen rikta reklam så gott det bara går. Så att det är ju inte så att, det, att Google News länkar till tidningsförlag som gör att annonsmarknaden har flyttat. Men den har flyttat. Google får pengar som tidningsförlagen fick för. För att de har en bättre mm. modell för hur de ska nå, eller en mer effektiv modell för att nå kunder med annonser. Men tidningsförlagen ser att Google har pengar som de vill ha. Och då drev de igenom 11 för att få de pengarna. Mm. Eller för att hoppas få de pengarna. För det är inte säkert att Google kommer att ge dem några pengar. De kan ju också bara sluta länka till eh, ja, till, för, för, till exempel i Spanien när jag var där i, i somras. Eller jag är där rätt ofta men senast jag var där. Mm. Så har jag ju använt Google News ofta nu som en, en omvärldsbevakare. Mm -hmm. Och det funkade ju inte överhuvudtaget i Spanien. Google News existerar inte i Spanien. Nej och det beror på att de tittade på Tyskland. Så att Tyskland införde den, en liknande lag som den vi nu har på Europanivå. Det är därför tyskarna varit de som tryckt på den här lagen även i, i EU nu. För de tyckte det fungerade så bra i Tyskland. Det funkade inte i Tyskland och då tänker de om det inte funkar i ett land som Tyskland då ökar det till hela Europa så kanske det funkar där. Så i Tyskland så införde man de den här lagen. Och då plockade Google News bort alla länkar till tyska tidningar. Och då förlorade de så mycket trafik att de gick med på att ge Google News gratis licenser Så att Google News har nu licenser som de inte behöver betala för. Effekten blev ju att det finns inga konkurrenter till Google News, för de gav inte gratislicenser till någon annan. För då behövde de ju inte, det är Google News som ger dem mm. trafiken de vill ha. Och när Spanien tittade på det här och skulle införa samma lag så tänkte de, det där var inte vad vi vill uppnå. Vi vill uppnå att eh, Google News skulle ge pengar till tidningsförlagen. Så i deras lagstiftning så får man helt enkelt en ge bort gratislicenser. Och då stängde Google News ner. Mm. Vill man läsa om Spanien på spanska via Google News så ska man söka på sydamerikanska nyheter. Mm. För de rapporterar ju även om Spanien och de rapporterar på spanska. Så att man, där har man ju flyttat flödet så att människor som letar nyheter om Spanien på spanska kommer att läsa sydamerikanska tidningar istället. Vad är det man brukar säga om internet? Att det betraktar alla begränsningar som en bugg och rotar runt dem. Mm. Um, men när man då diskuterar det här med, vi är kvar i artikel 11 då i, i länkskatten, när man diskuterar det så säger jag ju då sidan. de som gillar det här, de säger att ja men länkarna kommer ju fortfarande vara tillåtna. Det finns ju ingen begränsning i att publicera en länk. Så hur allvarligt är det här problemet egentligen? I den slutliga texten så skulle jag säga att den är dålig men den är inte skadlig. Under lång tid så såg det ut som att länkar skulle vara tillåtna men inte om de innehöll rubriken till Eh, för det var den linjen som parlamentets föredragande ville ha. Det har försvunnit nu i, i slutförhandlingarna. Så att, då hade den varit skadlig, för då hade ju tidningsförlagen bara stoppat in sina artikelrubriker i länkarna så hade de inte kunnat länka alls. Eh, så nu är den bara dålig. Nu går vi tillbaka 20 år till länkar. Eller om länk med en liten, liten, liten enmeningsrad, eller vad nu olika domstolar i olika länder, för att det här kommer implementeras i 28 olika varianter, eller 27, eh, kommer att tolka det som. Det här är dåligt. Det är inte skadligt för nätet på samma sätt som artikel 13. Mm. Man, det är viktigt att man gör en skillnad mellan den dåliga artikel 11 och den skadliga artikel 13. Mm. Under lång tid så såg det ut som att bägge skulle vara skadliga, men 11 är nu bara dålig om jag ska liksom klassa ner den. Innan vi går vidare till 13, och det där är en bra distinktion du gör för att det, vi får ju inte polarisera den här diskussionen för hårt heller. Och då är det ju viktigt att hålla isär vad som är dåligt och vad som är skadligt och, och för vem det är dåligt. Men jag tänker på en sån svensk aktör som, som Omni till exempel. Där man har en, en liten redaktionell styrka som sitter och gör rewrites och sammanfattningar och sen i princip länkar man till de olika sajterna. Mm. Överlever en sån tjänst, artikel 11? Det har jag funderat på under två års tid nu. Mm. Eh, i, I den slutliga versionen så är formuleringen att, om, eller jag har inte sett den på svenska ännu, för något är Men om, om jag skulle översätta huvudet så blir det alltså att om man använder en text som ett tidningsförlag har gjort eh, så är man skyldig att, att då ha en licens. Och då är frågan om den, det om ni gör är att använda en text eller något annat. Och det kommer bero på hur den svenska lagstiftningen formulerar de här orden och var de drar sina gränsdragningar. Eh, och förmodligen, om, om ni lyckas visa att de har använt lite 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 från varje artikel de länkar till istället för att ta liksom, 90 från en och samma. Mm. Så att jag tror att de kommer få tweaka sin modell för att överleva. Och de kommer vara väldigt beroende av exakt hur implementeringen av den här lagen blir i Sverige. Så att det är för tidigt att säga. Mm. Och, och sista frågan om artikel 11 just nu i alla fall. Om jag på min alldeles egna sajt, min Wordpress som jag driver på ett webbhotell, eh, om jag bäddar in en länk där och, och expanderar OG-taggarna så att vi kanske får med en liten tumnagel och lite text. Vad händer då? Det ska vara safe. Eh, ditt webbhotell är inte omfattat av direktivet och du som privatperson så länge du gör det i en icke-kommersiell skala berörs inte. Mm. Och, är de gränsdragningarna klara? Vad är icke-kommersiell skala? Alltså, alla gränslagningar landar i domstol till slut. Men de, de, de finns utvecklade i, i vad som kallas skäl, eller recitals som jag använder, i, i direktivet. Mm. Så att, Till exempel så har man då sagt att det är private use and non-commercial. Så att det liksom... Uh, för att tydliggöra att privat mm. användning inte betyder bara där du kan se den, utan du kan, du kan publicera den för andra uh, så länge det är en icke-kommersiell skala. Okay. Uh. Men om mitt webbhotell heter wordpress.com? Uh, då blir det knepigt. Uh. För de som inte, alltså mm. ett, ett litet webbhotell kan man ju förstå att de mm. går under radarn, men ett stort webbhotell som, som wordpress.com i praktiken kan sägas vara, där du ändå har din egen domän men du ligger ju på någon annans plattform och så här. Uh. Det, det känns som en soppa. Så här, jag tror eftersom de inte vad jag vet själva kurerar materialet och presenterar så det som läggs upp så faller de utanför definitionen. Men om du är på en plattform som aktivt flyttar runt på artiklarna som olika personer lä lägger upp. Så att om du skulle göra det på medium så tror jag att det skulle falla under. Men wordpress.com tror jag att du skulle falla utanför. Alltså, det är... Alla gränsdragningar blir i slutändan en domstol som får avgöra. Så är det med all lagstiftning. Men... men... Det finns alltså en definition av vad en plattform är där ISPAR tydligt undantas och där eh, eh, tjänster som inte... e ESP service providers. Mm. Eh, och tjänster som inte gör någonting med innehållet alls inte berörs. Men så fort man arbetar med det material som, som användare lägger upp så, så kan man falla under definitionen. Så då är vi egentligen tillbaka till Facebooks gamla idé om att inte vara en publicist utan att bara vara en plattform om de hade backat undan och sagt att vi rör inte materialet överhuvudtaget. Då Fast Facebooks grej har väl varit att de alltid rört materialet men ändå hävdat att de inte är en publicist. <laughs> så. Och det här är så intressant, jag måste bara, ett, ett litet mellanstick. För jag blir, så, jag blir så full i skratt när man läser en del av, av lobbyn eh, som kritiserar kritikerna av 11 och 13 och säger att de är, de är köpta av nätjättarna och de springer Googles ärende och så vidare. Hur är din relation till Google? Är ni kompisar eller? Så här, när det gäller upphovsrätten så landar jag och Google ganska ofta nära varandra. Jag av ideologiska skäl och de av marknadsekonomiska skäl. När det gäller andra frågor, alltså jag jobbade med GDPR i Europaparlamentet, då var Google definitivt inte på, på samma sida som mig. Så att eh, i upphovsrätten eh, så hamnar Google hyfsat nära. Men då ska man också veta att Google har spenderat... Google lobbar på många olika sätt. Dels så ger de pengar till intresseorganisationer som sedan lobbar utifrån sina övertygelser. Och många av dem har lobbat mot det här förslaget. Men Googles anställda lobbyister har inte lobbat mot 11 och 13. De har lobbat för formuleringar som gör att Google inte berörs av 11 och 13. De Alla andra försöka. men inte dem ja, Precis, eller på något sätt komma undan. Så att lagstiftningen ska få finnas kvar. Och det är för att det är lättare att få igenom en sån variant. så att Det är inte så att Google lagt hela sina lobbyresurser på att försöka få bort 11 och 13. Utan de har lagt sina resurser mestadels på att inte beröras av 11 och 13. Och sen lite av de resurser som de så att säga pytsar ut till olika andra organisationer har använts för att lobba direkt mot 11 och 13. Mm. Men låt oss då prata om upphovsrätt och eh, artikel 13. Mm. Beskriv den i korthet. Artikel 13 eh, handlar återigen inte direkt om upphovsrätten. Den handlar till och med mindre om upphovsrätt än 11. Eftersom 11 är en ny närstående rättighet. 13 handlar alltså om en skyldighet för plattformar där användare lägger upp, upp upphovsrättsskyddat material att antingen ha licenser för allt material som läggs upp av användare eller att använda eh, ”best practice measures”, det finns lite olika ord här. Om, omformulerat som, så som faktiskt tanken är, filter. Alltså olika tekniska eh, mekanismer som, eh, och algoritmer som identifierar och plockar bort upphovsrättsskyddat material innan det publiceras. Mm. En, en förhandscensur på allt som läggs upp av användare. Och då, om man ska ta omfattning, det är alltså allt. Det finns små plattformar under tre år kan i vissa fall undantas och även när de omfattas så ska alltså det hela ses till hur stora de är hur pass stor impact det har och så vidare. Men grundprincipen är att allt upphovsrättsskyddat material ska licensieras. Om upphovsrättsorganisationerna vill ge licenser. De alltså det finns en skyldighet för plattformarna att teckna licenser men ingen skyldighet för upphovsrättsinnehavarna att ge licenser. Och om det inte finns licenser så måste de filtrera med censurfilter. Mm. Och här är det intressant att veta att filmindustrin vill inte ge licenser. De har hela tiden rakt genom sagt att de vill inte ge licenser. För de vill ju få bort materialet från filmer så att folk fortfarande går på bio. Mm. Så att det kommer inte gå att teckna licenser för allt. För att alla upphovsrättsinnehavare vill inte ge och de har ingen skyldighet att ge. Och om de inte har licenser så måste de då ha best practices och measures. Under lång tid så hette det technical measures, technical togs bort för att det skulle vara svårare att hävda att det här handlar om censurfilter. Mm. Och vissa i parlamentet har aktivt fått bort alla formuleringar där filtrering eller liknande ord används. Inte för att det inte är det det handlar om, utan för att det är lättare att sälja in till sina väljare om de orden inte finns där så att man kan skapa osäkerhet om det faktiskt är filtrering vi pratar om. Just det, just det här med att sminka grisen lite grann eller arbeta med orden, det tycker jag att jag har märkt ganska mycket i debatten också. Vilket ju försvårar diskussionerna avsevärt skulle jag vilja påstå. Men, men hur omfattande är det här på, på leverantörssidan? Alltså jag skapar ju massor med innehåll. Mm. Hur ska jag säkerställa att det får lov att publiceras på plattformarna? Eh, det kan inte det är plattformen som måste säkerställa det. Alltså, De måste ju inte... ha en licens med mig. Uh -huh. Eller vem måste de ha en licens med? Ja, alltså, när, alltså plattform, för, för dig är det ganska enkelt. För att när du har skrivit ett avtal med plattformarna om att få använda plattformarna så har du ju gett dem en licens i ditt material i terms and services. Det, där finns ju texter om att det du lägger upp tar du ansvar för, att de har rätt att använda det. Ofta har de rätt att använda det exakt hur de vill och när de vill och så vidare. Men, så att licensen mellan dig och plattformarna har ju plattformarna redan löst genom okay. användaravtalen. Eh, problemet är ju om du i det materialet du lägger upp använder material som inte till ditt. Mm. Eh, och då måste de ju ha säkerställt att antingen att du inte gör det eller att, eh, att de har licenser för det. När jag, jag har ju då suttit med i alla diskussioner när vi förhandlat mellan rådet och parlamentet och i parlamentet kring det här och där Kommissionen sitter med och berättar vad deras tankar kring lagförslaget var och så vidare. Eh, om vi ska ta Youtube som exempel för mm. att återigen på samma sätt som artikel 3, 11 var till för att rikta sig mot eh, Google News, så var artikel 13 i grund och botten tänkt att rikta sig mot Youtube. Och sen så kan man inte säga, Där ska det ska bara gälla Youtube, så då gör man en formulering som gäller alla plattformar och sen så skapar man undantag för Wikipedia och Github och ett par andra som lyckats lobba sig ur eh, direktivet. Men eh, om man tänker då Youtube så tänker man, okej, okay, de, de måste ha licenser för film och musik och sådär, det som syns på Youtube. Men de måste även ha licenser för eventuella bilder som visas i bakgrunden mm. på filmer. De måste ha eh, licenser för all text som användare lägger upp i kommentarsfältet på Youtube. Eller för vilka bilder användarna har i sina avatarer i kommentarsfältet på Youtube. Så det är absolut inte bara det man se, ser liksom i själva klippen utan det är allt på plattformen som användare lägger upp. Eh, och det, det kommer de aldrig ha. De kommer aldrig kunna ha alla de här licenserna. Så de kommer behöva filtrera. Och inte då bara idag som för de gör ju redan filtrering på innehållet. ID och Precis. Mm. Men de kommer även behöva filtrera kommentarsfälten på ett sätt som de inte gjort tidigare. Och man ska också säga, att, om jag ska ta min ideologiska hatt, det är en skillnad på att YouTube filtrerar för att de vill optimera sin tjänst. För då kan vi kritisera dem när de gör fel och så vidare och de har ingen annan att skylla på än sig själv. Så ser det ut idag. Om de får ett lagkrav på sig att filtrera så kommer det vara mycket svårare att kritisera misstag som filtreringen gör för de kan alltid säga, ja den är inte perfekt, men vi har en skyldighet att göra det. Skyll inte på oss, skyll på lagstiftarna. Och så säger lagstiftarna, skyll inte på oss, det är de som sköter filtreringen. Mm. Så att man, man förlorar ansvarsutkrävandet som man idag som användare egentligen kan ställa på YouTube över de misstag som sker i filtreringen. Om de har ett lagkrav på sig att filtrera. Ja, och det är ju svårt för, för någon annan att reagera på det som man inte ser också. Alltså du, du riskerar ju en massa falska positiv här som ingen kommer att se och därmed inte kommer kunna reagera på. Det är, inte, det, är inte, det är inte svårt att se utmaningarna med det. En, en så här naiv fråga då runt detta. Jag menar upphovsrätten traditionellt sett, om vi, om vi inte tittar på direktivet utan på upphovsrätten, så har den ju byggt på att den är implicit. Alltså du, du, du har ju en upphovsrätt utan att hävda den egentligen. Mm. Är inte detta en, som sagt, nej-fråga? Betyder inte detta att vi egentligen vänder lite grann på det och att man nu måste eh, tala om att man, att man har licens på det här verket? Förstår du vad jag menar? Ja, fast det beror nog på hur man ser det. Eh, jag skulle snarare säga att den, det här bygger snarare på principen att det är implicit. Eftersom det finns upphovsrätt på allting mm. så får plattformarna nu en explicit skyldighet att visa att de har licens. Um, och det blir en konsekvens av att upphovsrätten är implicit. Mm. Så att Tidigare har plattformarna kunnat säga att vi, vi litar på att våra användare att de sköter det där själva. Men nu flyttar man ansvaret från användarna. Och i grund och botten, alltså, ska man dra en historisk parallell så kan man ju säga att upphovsrättsindustrin jagade ju fildelar under lång tid då, och folk som använde apps och hela den biten. Um, men nu så har de kommit fram till att det är dålig PR att ge sig på enskilda. Men ingen tycker om Facebook och Google idag. Nej, jag inte, såklart. Men, mm. men det stora flertalet, framförallt i länder som Tyskland och Frankrike, tycker genuint illa om, om stora amerikanska nätplattformar. Även om de använder dem mm. så, så finns det åtminstone liksom i samhällets... Och lite... alla ambitioner att beskatta dem, det jublar man åt. Okay, Precis. De... Mm. Man upplever att de, de tar en marknad från Europa. Eh, man ser det inte som att de ger Europa en tjänst. Eh, och det gör ju att eh, när man lägger ansvaret på dem så Finns det ingen som står upp för dem på samma sätt som eh, folk, liksom där, akademiker och liknande, var beredda att, att kämpa mot fildelningsfrågan eh, tidigare. Så att det, och det gör ju också att upphovsrättsindustrin kan peka ut alla som då är emot direktivet, som köpte av den amerikanska industrin. Mm. Mm. Och då ska man ju veta att på sidan för de som lobbar för förslaget så finns ju den amerikanska upphovsrättsindustrin. De är ju på exakt samma sida. Alltså, Hollywood vill ju ha eh, det här. Kanske framförallt den amerikanska musikindustrin vill ju ha det här. De räknar med att kunna tjäna pengar på artikel 13. Mm. Så, det är inte så att det är en europeisk industri mot en amerikansk industri. Det är en techindustri på ena sidan som kommer drabbas och det är en, en upphovsrättsindustri på andra sidan oavsett var de finns mm. som hoppas tjäna pengar på det här. Och sen så i slutändan så är det ju användare som hamnar i kläm. Mm. Om vi då konstaterar att, att artikel 11 var dålig men inte skadlig för att där kan vi ju fortsätta länka. Vi får bara inte med den, den fulla informationen runt den. Vad är den konkreta konsekvensen av 13 då som gör att du säger att den är, att den är skadlig? Om du använder en plattform, och oavsett vad man tycker om de flesta använder plattformar i sitt internetanvändande. Det kan vara Facebook, det kan vara eh, Youtube, det kan vara Twitch. När du gör det, allt du laddar upp kommer att filtreras. Om det finns material som filtret tror är upphovsrättsskyddat så kommer det du eh, gör, lägger upp blockeras. Eh, ta, ta den här eh, diskussionen vi har nu. Den, den går på Facebook. Mm. Eh, skulle, skulle vi ha något upphovsrättsskyddat material, kanske en bild som jag visar upp, för att göra en poäng, vilket är fullt lagligt, mm. så skulle det filtret inte se något annat än ett upphovsrättsskyddat material. Blocka det här tills du har lyckats reda ut eh, att du faktiskt hade rätt. För att du kommer fortfarande ha rätten att säga att det här var liksom samhällskritik och därför hade du rätt att visa den här bilden. Men då kommer du behöva aktivt vända dig till YouTube och säga att, eller förlåt, Facebook och säga att du hade rätten och så får de liksom utreda det. Mm. Och de, ja, hur mycket skyldighet de har till det beror nog på hur mycket de skrivit in i sitt användaravtal att de inte har någon skyldighet alls. Vilket förmodligen är vad de har gjort om de eller kommer ha, kom ha gjort snabbt efter det här. Och dessutom kan det ju vara så dags att kissa till kväll om vi sitter här i en livesändning och den bryts Precis. för att du visar upp en bild. Så är ju, ja, mm. Precis, alltså, eh, samhällsdebatten gillar inte att vänta ett par veckor när det gäller aktuella skeenden. Samhällsdebatten kommer att bli lidande av att material plockas bort för att det råder osäkerhet om det fick visas för att filtren flaggade det. Mm. Och det är ju problemet. I, alltså, det är ju redan ett problem att saker plockas bort på YouTube för falska upphovsrättsclaims och liknande. Ofta liksom i rena politiska syften för att vara ett material. Det här är värre för att det kommer aldrig dyka upp. Så att det, det som blir lidande blir den öppna samhällsdebatten och det fria ordet. Men som du själv säger, mekanismerna finns ju egentligen redan men de är bara omvända. Alltså nu måste man klaga och säga att här är upp. Varför kunde inte, varför kunde inte upphovsrättsindustrin, varför kunde man inte nöja sig med det? Varför är man tvungen att skruva ett varv till? Ja, de, de har tittat på pengar. Uh, Upphovsrättsindustrin har normalt monopol på sitt material, vilket gör att de alltid får bra deals. Vill, vill du lyckas sända uh, så här musikindustrins material så finns det ingen annan än, än liksom de stora skivbolagen att, att licensiera från. De har varit en starkare part i alla förhandlingar och fått bra deals. Tittar du på Spotify så har de bra deals där också, dels med ägarskap men också med liksom hur licenspengarna ser ut. Problemet med Youtube är att Youtube är ännu större. Alltså, Google är större, så att de har fått en, vad de upplever som en dålig deal. Och då har de skapat eh, myten the value gap. Alltså skillnaden hur mycket pengar de får från musik som spelas på Youtube och hur mycket pengar som spelas på andra ställen. Eller som jag brukar säga, skillnaden mellan hur mycket pengar de får och hur mycket pengar de vill få. Det är alltså the value gap. Och sen säger de då att artister svälter för att musikindustrin inte får tillräckligt mycket pengar av, av Youtube. Vilket ju är befängt, för det är inte så att Youtube har tagit musiktittande och musiklistande från andra ställen, utan det har ökat den totala mängden musik vi lyssnar på. Som, som all ny teknik gör, vi lyssnar på mer och mer musik, vi konsumerar mer och mer kultur. Eh, men de tycker att de vill ha mer pengar. Och i diskussioner så har Youtube hela tiden hävdat, vilket aldrig testats i domstolet, att eftersom de har en, en immunitet, de ansvar, om de plockar bort material när, de, när det identifieras, det. i enlighet med e-handelsdirektivet så behöver de inte ha några licenser alls. Och därför så ska musikindustrin nöja sig med de licenserna de får. Mm. Det är oklart om de skulle skyddas av e-handelsdirektivet för det är alldeles uppenbart att de inte riktigt faller under den definitionen så som den är där. Men det är inte så att någon vill dra YouTube inför domstol för att det är en kostsam process. Då är det bättre att ändra lagen så att det blir tydligt att de är skyldiga att teckna licenser. För då kan musikindustrin helt plötsligt ha en stark hand när vi ger inte några licenser och då måste ni filtrera bort i förhand istället för så som de gjort nu, plockat bort i efterhand. Och eftersom YouTube vill ha content så hoppas musikindustrin att de ska få eh, bättre avtal. Mm. Men det kan vara så att Youtube bara fått bättre filter istället, mm. eller ett mer aggressivt filter. Och på tal om Youtubes filter, det kan ju vara värt, man, man pratar ju lite grann om trösklar in på marknader och sådär också. Om jag inte minns fel så har Youtube lagt i storleksordningen 500 miljoner på att utveckla i det. Som bara täcker musik och film som Just. inte täcker bilder eller texter eller liknande. Så, så att det kommer att behövas mer filtrering än vad som sker idag bara för att de ska kunna fortsätta det de gör. Och för den som vill starta en, en ny YouTube idag, en konkurrent till YouTube och växa upp i det här, då har man ju ett, ett, ett par års grace på sig här. Men sen när man blir för stor eller har varit med tillräckligt länge så kickar det här in. Kommer det att finnas tredjepartsfilter-tjänster att köpa? Eller vad händer med den marknaden? Ja, om, om du tittar på ljud. Audible Magic. Inte bara rekommenderat av mig, även rekommenderat av Andros Ansip, den kommissionär som varit med och tagit fram det här förslaget. Eller En av de två som tagit fram det här förslaget. Så kom, En kommissionär har så alltså aktivt gått ut och promotat en tredjehandsfiltreringslösning eh, som ett sätt att, att leva upp till direktivet. Nu täcker de bara ljud så att du behöver mer filtrering över det och de är inte så himla billiga som man kanske tror. Mm. Men det är klart att det kommer skapas en marknad för filterföretag. Um, och YouTube lär ju sälja sitt content-id till höger och också för att tjäna pengar och för att täcka de eventuella kostnader som de drabbas av. Mm. Så ja, vi kommer få mer filter och företag som säljer till små. Men det kommer fortfarande vara så att det blir en tröskel. Små företag kommer inte konkurrera på samma sätt. Och framförallt, om du tittar på musikindustrin. Musikindustrin vill ha licens med YouTube, för det är där nästan all musik på nätet finns. Men det är inte nödvändigtvis värt för musikindustrin att teckna avtal med alla små uppstickare som kommer mm. att utmana YouTube. Vilket gör att kravet på filter kommer alltså vara större på utmanare till Youtube mm. än, än vad Youtube har själva. Så att vi får, vi får en effekt där det finns en stor aktör som dominerar marknaden ännu mer än vad den gör idag. Vilket inte stör musikindustrin alls, nej, nej, så nej, länge nej. de får sin del av kakan. Nej. Eh, vi ska börja plocka in lite frågor utifrån. Eh, Emanuel är på hugget eh, och han skriver bland annat det här med rimliga vägar framåt kring de undantagen som finns för till exempel satir, journalistisk verksamhet och parodi. Mm. Mins. De undantagen finns väl nu i det nya förslaget va? Och kan man i så fall använda dem som ett, ett kryphål liksom? kan, man, kan man använda de undantagen för att fortsätta arbeta oberörd av Nej, är väl det korta svaret. Först och främst, de här undantagen som alltså definieras i infosoc från 2001, att medlemsländer kan ha, men de flesta är inte skyldiga, alltså det finns ingen tvång att ha dem, är implementerade på olika, olika länder. Så att om du ska ta eh, citaträtten, som ju används för eh, länkar i grund och botten, den ser olika ut i olika länder. I Tyskland så kan du inte citera om du inte sätter citatet i ett sammanhang där du på något sätt recenserar det du citerar. Du får alltså inte bara göra ett citat utan det måste sitta i en kontext. Så citaträtten funkar inte att använda som som workaround i Tyskland eftersom den då är formulerad på ett annat sätt. Där. Och det är någonting som ofta brukar hävdas att citaträtten är en, en ja. Ja, okej, okay, Jag tror att alla EU-länder har citaträtt men den ser olika ut i de olika mm. yes. länderna. Så att Problemet här är att de här är inte harmoniserade. Och om jag får göra en koppling tillbaks till hela hur, hur det här direktivet växte fram. Mm. 2014 när vi fick en ny kommission så sa kommissionens ordförande jean claude Juncker, att han skulle harmonisera den europeiska upphovsrätten. I en digital tidsålder så var det befängt att ha 28 olika lagstiftningar kring upphovsrätt som såg olika ut i olika länder. Så att vi behövde en harmonisering, vi skulle bryta ner nationella silos och få en europeisk lösning. Det låter ju så bra som man får gåshud när man hör det. Hur bra som helst, även vi som var oroliga att det skulle bli en dålig upphovsrätt tänkte att det är bättre att ha åtminstone en dålig upphovsrätt än 28 dåliga upphovsrätter att, att tacklas med. Men medlemsländerna var inte det för att de var kulturindustrin i olika länder. de olika länderna var oroliga de skulle drabbas. För att de har lyckats arbeta till sig olika fördelar i olika länder. Så att de lobbade mot det här. Så att redan 2015 när jag pratade med en tjänsteman hos en av kommissionärerna så sa de att på den politiska nivån så har man sagt att det blir ingen förordning. Och så, så som GDPR är en förordning som gäller likadant i alla länder. Just det, skillnaden mellan förordning och direktiv. Ja, förordning är alltså en EU-lag som gäller exakt likadant i alla länder. Direktiv är en EU-lag som implementeras i alla länder och som därmed kan se lite olika ut. Så att Vad den ska uppnå är samma överallt men hur den uppnår det och detaljerna kan se olika ut. Och är man inte överens om de detaljerna så får man gå till domstol då? Nej, du... men inte överens då får de olika länderna olika detaljer. Det är okay. liksom helt okej. Okay. Okay. Sen kan man gå till domstolen och då kan säga att, att de skillnaderna är rimliga inom direktivet eller att de bryter mot direktivet och då måste länderna ändra sin lag. Men förordning, total harmonisering och eh, direktiv minimal harmonisering, det vill säga att man ger en minsta nivå som måste vara lika och sen så finns det då varianter för, för hur, de, hur olika lagarna kan vara mm. inom de ramarna. Så skulle man ha en europeisk upphovsrätt så skulle man behöva en förordning för då gäller den exakt likadant överallt. Och sen så blir det ju bara de olika ländernas domstolars skyldighet att tolka den gemensamma lagstiftningen, inte att tolka olika nationella lagstiftningar. Men det var politiskt omöjligt så att man bestämde sig för ett direktiv. Och det betyder att 2015 redan så hade man så gett upp det målet som stakades ut 2014 om vad man skulle uppnå. Och efter det så blev det ett, ett hopplock av olika saker som behövdes, som text and data mining, där vi hamnade efter i AI-utveckling eh, med då olika lobbyintressen. Så att den tyska förlagsindustrin som ville ha sin eh, närstående rättighet i hela Europa så till så att eh, eller, den tyska regeringen såg till så att de fick en tysk kommissionär med ansvar för att ta fram det här direktivet. För de tänkte att om du har en tysk kommissionär från ett tyskt konservativt parti som är känd för att vara väldigt industrivänlig så är det större chans att du får en artikel 11 som gynnar den tyska förlagsindustrin än om du har någon annan som ansvarar. Och de fick ju rätt. Mm. Så att eh, redan från början så började medlemsländer lobba för sina särintressen och industrin började lobba för sina särintressen. Så att om man pratar om att eh, Google har haft en aggressiv lobbykampanj de senaste, det senaste året mot det här förslaget. Så är det alltså en reaktion på att upphovsrättsindustrin haft en väldigt effektiv kampanj under många fler år och har mycket starkare koppling till de politiska aktörerna i Europa än, än vad Google har. Ingen mm. gillar Google. Och vi ska avsluta samtalet alldeles strax med lite frågor runt, liksom så här, vad gör vi nu och hur, hur kan vi fortfarande försöka påverka detta? Jag ska nämna också, om ni går in och tittar i kommentarstråden här, så, så citerar Emanuel eh, Karlsten nu lite grann av, av de här textmassorna ifrån förslaget. Och Gå gärna in och titta på dem och ställ det emot vad, vad Mattias säger här. Och, och vi kommer inte hinna gå in i detalj på det nu men det är återigen det här med, med möjligheten till att använda kryphålen och i väntan på att vi får, får dummar som styr upp vad som egentligen gäller så, så kanske de kryphålen ändå är lite grann en, en möjlighet för oss runt journalistisk verksamhet och så. Ja, ja, ja. alltså vi, vi om, försöker om, hitta sätt att, att hantera detta. Va? Om ditt material blockerar sitt filter så kommer ju de undantagen vara argumenten du kan använda för att det ska släppas igenom. Men det kommer ju bli någon, landas senare. Så att först blockas du och sen får du argumentera för varför du inte ska vara blockad. Mm. Så att eh, filtren kommer inte känna igen undantag. Mm. Eh, Lennart Guldbrand som frågade tidigare här också, han, han försöker alltid tänka in i andra och tredje ordningens konsekvenser. Låt säga att det här nu blir ett, ett direktivet kommer på plats så som det ser ut idag. Det implementeras i lag i de olika länderna. Men sen blir det lik förbaskat inte som, som tillskyndarna hade tänkt sig. Utan det blir en, en papperstiger och vi hittar vägar runt det här. Finns det då en risk att, att du och andra som står på barrikaderna idag och säger att det här är jättefarligt, det här måste vi sätta stopp för. Att, att det liksom blir urvattnat nästa gång vi ska in i den här processen. Är du med på frågan? Alltså hur kan vi hantera och balansera det här nu om det... Så, problemet är att man, man vänjer sig vid dåliga saker. Eh, om du tittar på IPRI-direktivet som klubbades igenom 2004 EU och implementerades 2009 i Sverige. Så leder det till att idag skickar upphovsrättsindustrin ut hotbrev till enskilda människor och kräver pengar. Mm. Och det var någonting vi varnade för 2009 vid den svenska implementeringen. Vi hade varnat tidigare men vid den svenska implementeringen så var det ju någonting som varnades för att det gjorde att den svenska implementeringen sköts upp. Eh, men nu när det händer så rycker folk på axlarna. Alltså, man tänker att tills man får hotbrevet själv, jag har ett antal vänner som fått och ett bekanta som hört av sig, så tänker man sig att... Känner du fildelar eller? Jajamän. Så tänker man, väldigt få i partiet, väldigt många utanför. Mm. Så tänker man att det där är nog inte så farligt, men det blev exakt så illa som vi trodde. Det här kommer bli exakt så illa som vi trodde. Internet kommer att försämras. Det fria ordet kommer att försämras. Och sen så kommer vi vänja oss vid det nya sämre läget. Det är inte så att eh, när världen går under långsamt så märker man inte om man ska liksom hårdra mm. det. Men, eh, det här kommer leda till ett sämre internet. Eh, det kommer inte leda till de vinster som upphovsindustrin vill ha. Och det kommer göra att de kommer trycka på för lagstiftning för ett ännu sämre internet efteråt. Flytta positionerna ytterligare. Precis. Mm. Om man ska ta ett exempel. Eh, privata plattformar är undantagna. Och det är för att eh, man tänker att all trafik sker på Youtube och Facebook och de stora plattformarna idag. Så att privata webbsidor berörs inte av artikel 11 och 13. Skulle det vara så att all eh, kommunikation om, om, med och material helt plötsligt hamnar där, ja då kommer de ju, vill gärna direktivet så att även de omfattas. Mm. För det är inte så att de vill ge människor en annan väg att kommunicera. De bara slår på den största vägen som finns just nu. Och så hoppas de att ingen ska agera utanför. Flyttar folk på sig, om, om internet-routrar runt, mm. så kommer de försöka flytta lagstiftningen för att täcka där kommunikationen sker. Det är helt uppenbart i all sån här diskussion och lagstiftning att det finns alltid ett antal risker för glidningar. Det ena det är inom den existerande lagstiftningen, att det glider där. Och det andra det är att man sedan glider vidare i ännu värre hemskheter. Ja du, hur kan man engagera sig? Du får inte lov att säga stötta Piratpartiet här nu. Men hur kan man i övrigt engagera sig om man vill delta i den här debatten? Försöka får våra politiker att rösta annorlunda. Eh, i nästa omröstning kommer ske antingen 25-28 mars, 4 april eller 15-18 april. Det beror lite grann på snabb översättningen eh, av den här texten till alla medlemsländers språk är. Just det, på tal om det, var jag måste säga, vilket jäkla bry det var att hitta texten. Eh... Alltså, hur är det möjligt att det kan vara så svårt att hitta avtalstexten? Vad fan så... har de på mig? <laughs> Jag tycker det är lätt för jag vet vad man ska söka. Men, eh... Det är lätt att googla. Det, det är för att det finns flera olika versioner av texten hela tiden. Det finns mm. ursprungstexten Precis. som kommissionen la fram mm. och sen så finns det då parlamentets text och rådets text. Där parlamentet brukar vara den lättaste att hitta ursprungstexten om man söker bak på när den kom. Och rådet brukar inte vara lika tydliga med exakt var deras text ligger för de jobbar annorlunda. Jag tror uh. vad jag vill be om här är att alla ni som skriver om detta och, och se till att länka till, till originaltexterna också. Ja, det är mm. nog bra. Yep. Eh, nu har det lagts upp en text. Den finns på Julia Redas, Julia Redas hemsida med den slutliga formuleringen så som trilogen kom fram till. Okay. Eh, och den ska skickas ut av ansvaret utskott, så den ska vara... Eh, eh, ja, vi ser till att ni får länkar till den ja. här sen i alla fall. Så det är, det är den text som gäller. Mm. i form av, Det är den text som parlamentet ska rösta om i nästa omröstning. Eh, och det som behövs där är att parlamentet säger nej, för rådet har i princip redan sagt ja. Så att parlamentet måste säga vi godkänner inte den här texten, vi vill göra ändringar. Sker det så är processen inte slut. Då finns det liksom eh, mer tid. Även om parlamentet gör ändringar så betyder, till det bättre betyder det inte att de är säkrade. Det betyder bara att de bitar vi plockat bort förmodligen inte kommer finnas kvar längre. För att I slutändan så måste parlamentet och rådet ha samma text. Så att det vi vill göra nu är att få parlamentet att anta en annan text än den man kommit överens om med rådet. Och den omröstningen sker då eh, när det här läggs upp i plenum i mars eller april. Och vi behöver en majoritet som säger vi vill ändra i texten. Det är den första omröstningen. Om vi vinner den så behöver vi då se en majoritet för att ändra i artikel 11 och 13 förmodligen plocka bort 11 och 13. Mm. Eh, eller åtminstone ändra dem så de blir liksom oskadade. Men hur får vi den majoriteten i parlamentet? Det gäller att få till många parlamentariker att säga att de kommer att rösta emot. Mm. I Sverige just nu så har alla sagt att de kommer att rösta emot. Det är lite osäkert med sossarna för de sa att de skulle rösta emot innan regeringen röstade för. Mm. Så att det kan vara värt att ligga på dem och se till så att de inte ändrar sig. Och jag tror att det är därför upphovsrättsindustrin spottar sig debattartiklar just nu för att sossarna har traditionellt stått väldigt nära eh, kultursektorn. Så eh, eh, de är väl de enda osäkra i Sverige. Men vi, vi är ju liksom 20 ledamöter, så det räcker inte. Vi måste ut i övriga Europa. Så eh, det betyder kontakta parlamentariker i andra länder, eh, skicka mejl till dem, ring dem. Det finns olika tjänster. Save Your Internet är en kampanj som drivs av olika rättighetsorganisationer eh, som har satt upp eh, verktyg för att nå till parlamentariker. Så gå till deras sida, saveyourinternet.eu, mm. eh, Så Så finns det information om hur man kan delta där. Det planeras demonstrationer runt om i Europa den 23 mars. Förhoppningsvis kommer det komma upp även i Sverige, men det finns ingen, ingen aktör som tagit på sig huvudmannaskapet för dem. Piratpartiet står lite tveksamma till om vi ska göra det för att vi tror att det blir en bättre uppslutning om, om en opolitisk aktör gör det än mm. om ett politiskt parti går ut. Så att vi, vi vill hitta någon som kan vara pådrivande och sen så kan vi hjälpa till på olika sätt. Or, orga, or, Organisera en demonstration i din stad 23 mm. mars. Uh, få uppslutning kring det, bjud in media, se till så att det blir som liksom en, en uppmärksamhet kring att det här är någonting som sker här och nu. Yes. För att tidsramen är nu fram till slutet av mars. Mm. Alltså det är, I bästa fall så sker omröstningen den 15 18 april, men det vet vi inte. 25 mars är den första dagen det kan ske, så att vi behöver liksom få allt det här att hända före dess. Uh. Men de debattartiklar som skrivits, det som Emmanuel Calls producerar sprider överallt. Mm. Media mörkar inte om det här för att de eh, har ett intresse av artikel 11, utan de mörkar om det här för att de tror att stora flertalet svenska eh, medborgare inte är intresserade av att läsa mm. om det. Yep. Visa att ni är intresserade så kommer media skriva mer. Det är jätteenkelt. Klicka på artiklar om det, dela artiklarna. Ju mer det sker, ju mer kommer media skriva om det. Mm. Ju fler får reda på att det här händer eh, och ju mer press kan vi lägga på våra svenska ledamöter att prata med sina kollegor i andra länder. För det är inte så att en, en ledamots enda sak de kan göra är att rösta ja eller nej på en knapp. De kan prata med sina kollegor, yes. de kan få sin grupp att rösta, de kan få till exempel om svenska socialdemokraterna beslutar sig för att vara emot det här så skulle de kunna se till så att de danska socialdemokraterna som i dagsläget är för också blir emot och så vidare. Så att det finns, Lägg tryck på parlamentarikerna att jobba mot andra parlamentariker så att vi får den majoritet vi behöver. Och gör det då helst på så, vad ska man säga, manuella och individuella sätt som möjligt. För att det har ju grymtats en hel del om automatiserade kampanjer och ja. sånt som kastar lite, nästan kastar lite grus i maskineriet. Jag säga. Ja, och vad hyfsade. Mm. Dödsot får ingen att ändra sig. Trevliga artiklar där man förklarar varför man personligen bryr sig och kanske länkar till faktaartiklar om, om problemen är det som funkar ett samtal med parlamentarikerna, eller ännu bättre deras assistenter, för det är de som har bättre koll. Mm. Se till att ni har en trevlig ton, prata med dem, be att kunna återkoppla med mer information, be att få dem att öppet säga vad de kommer att göra, få dem att lova att lobba mot andra och så vidare bra, Mattias Bjerneman, tusen tack för att du kom och försökte hjälpa oss att reda ut det här. Vi kommer säkert få anledning att återkomma i både text och bild runt det här. Eh, innan jag släpper er så vill jag puffa en gång till för Manuel Karlstens Kickstarter. Han eh, har skrivit här och han är uppe i 108 000 kronor här nu som vi har puttat in. Och får han 6 000 till så kommer allt materialet översättas till engelska också. Och här ser jag att vi har en jätteöppning också, som du är inne på lite grann att använda detta materialet för att väcka opinion. För i och med att det släpps som Creative Commons så kan du i princip Ta de här texterna, lägga till lite eget, inledning och avslutning och så trycka in det som en insändare i lokalpressen. Gratistidningarna kan trycka det. Vi har liksom alla möjligheter här nu att använda det här materialet som en bas för att se till att han är ut på så många håll som möjligt. Och är vi igång och puffar på saken yeah. så vill jag puffa för Pirat-TV som är en livestreaming vi kommer dra igång 16 mars och sen köra varje lördag framöver. där vi kommer att prata om upphovsrättsdirektivet och om andra digitala frågor som är på gång på EU-nivå och på svensk nivå. Så det kommer att streamas varje lördag klockan 3 om jag minns rätt från 16 mars och framåt. Och har ni frågor om det här, om jag inte hunnit utveckla någonting nu så kommer jag definitivt ha tid att göra det där och då. Så, så kontakta mig på olika sätt och skicka de frågor ni har så kan jag ta upp det där. Bra, nörd-tv alltså varje lördag klockan 15. Kan det inte bli bättre. Kan, nej, det är helt ljuvligt. Um, tusen tack för att ni hängde på här och fortsätt häng på En sak idag också. Um, och så håller vi den här grytan kokande nu för det här är fan i mig viktigt på riktigt. Tusen tack.